Närmar oss Svenska Cupen mot IBK Uppsala Teknologer. Vilka förväntningar har du? Att vi kommer ut starka som senast och vi tar död på den här matchen första perioden. Och sen så ser vi till att göra någonting bra av matchen och förbereda oss inför för AIK. Men vi ska vara ödmjuka. Det är en hel match som ska spelas så att vi ska göra ordentligt. Som du är inne på, det var ju ganska stora siffror senast. Hur ska ni se till att fokusera på rätt detaljer så att säga? Jag tror att starten är jäkligt viktig. Gör vi jobbet ordentligt, jobbar hårt, vinner närkamper, sätter fart på bollen. Liksom de enkla grejerna, det är lätt där man tummar. Jag tror starten är nyckeln. Och sen så ska vi trumma på och inte genom någonting. Vi ska visa att det är vi som spelar i SSL och är ett topplag. Snyggt. Som du också var inne på då, så väntar ju AIK sen innan VM-uppehåll. Vad blir viktigt där? Men AIK spelar en fröjd innebandy. Jag är målglada, jobbar inte hem lika bra som de jobbar framåt. Så det ska vi utnyttja. Det ska bli kul att komma till Solnahallen igen. Så att, jag tror att vi kan, får vi en bra start i matchen där också, så tror jag att de kan tappa lite humöret och så kan det rinna ifrån. Annars, förutom en liten plump, så en riktigt stark start av Storvreta den här säsongen? Ja, men det tycker jag. Växjö-matchen här hemma var väl ett bottennapp. Men jag tycker senast, vi har ändå saknat spelare som Stenmark, Tobbe och Sundstedt. Jag tycker många i laget kliver fram. Och vi gör en jäkligt solid insats från hela laget. Men vi har en bra känsla i truppen och vill såklart avsluta det här innan vi är på hållet så bra som möjligt. Och för egen del, hur skulle du sammanfatta din säsongstart? Det har väl känts helt okej, rätt stabilt. Man vill väl alltid mer, det är därför man håller på. Så att jag ska se till att bygga upp kroppen och komma i riktigt bra form när det drar igång sen i november igen.